my god. Andas. Okej. Okay. Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Det är torsdag. Jag ska till Gotland. Jag tänkte att jag gör det här till en helgvlogg. Jag brukar åka på fredagar. Men jag åker redan idag. För att... Alltså det... Oj, oj, oj. Jag ska på fucking Pernilla Wahlgrens show. Oj. Nej. Jag är jävligt taggad i alla fall. Och idag har det varit en riktigt jobbig dag faktiskt. Jag har haft dansexamination i jazz, hiphop, Disney. Nej. Oj, oj. Jazz, hiphop, ballett och modernt. Och nu... Herregud. Och det här också. Ser ni? Ett paket från partykungen. Jag ska på halloweenfest. Så att jag bara, vad fan ska jag vara? Och jag är ju så originell. Så att jag kommer på Harley Quinn. Ja, oj oj oj. Jag vet inte om det här kommer bli bra. Jag känner att det inte kommer bli bra. Men jag känner att jag får väl bara göra det bästa av situationen. Nu har jag köpt en jävla dräkt. Jag kanske ska testa den också. Nu. Som sagt, jag ska, oj alltså. Förlåt för konstigt intro. Men jag ska åka härifrån om typ en timme. Exakt. Och jag måste duscha, packa, äta mat. Och prova den här dräkten. Så vi gör det på en gång. Oh, den ser ut att vara sjukt liten. Fan. Oj. Lite liten kanske. Men om man gör lite så här. Kanske inte optimalt. Alltså, det är inte det bästa jag har sett. Det som satt bäst var liksom tightsen. Och jag trodde ju att man, alltså att jackan var separat. Och sen tröjan också. Men de sitter ju för fan ihop. Men nu är det liksom ingen återvändo. Så att nu får jag köra på det här. Oj, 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 oj. Alltså jag har sprungit som en jävla gasell. Han är inte ens duschat. Så jag luktar ju svett. Alltså på den här dansexaminationen som vi hade idag. Det var det jobbigaste jag någonsin har gjort. In case of emergency, 7 short signals. Så, nu är jag hemma. Och nu ska jag sova. Och sen hörs vi i morgon. God morgon. Och välkomna till en ny dag. Jag ser för jävlig ut. Jag är vit och blek. Och har dålig hy och bara, nej, fan, dålig dag alltså. Men det här måste vi försöka fixa. För jag kan inte ha en dålig dag idag. För idag ska jag se Pernilla Wahlgrens show. Oj, oj, oj. Jag ska alltså se när hon kommer ut ur Kristina Skolins The JJ. Jag är jävligt taggad på det. För er som inte fattar så kommer ni tycka att det där låter jättekonstigt. Och nu har jag en halvtimme på mig att göra i ordning mig. Och sen måste jag cykla iväg så fort som satan. För att jag ska luncha med Elin och Tilda. Ja, okej. Okay, nu kör vi! Så, nu är jag klar med the makeup. Men det här håret är ju... lite kaos. Här på Gotland så cyklar man ju såklart överallt. Så att nu är vi på Thai Thai. Ja, och de här två vill säkert bli filmade. För att de tycker det är jätteobekvämt. Det här är typ det godaste som finns. Vi ska nog bara käka det här. Och sen så har en ny skola. Nej men alltså att cykla. Det är inte min grej. Enda gången jag cyklar så här mycket. Det är fan bara när jag är på Gotland. Annars, då är det tunnelbanan som gäller. Jag tänkte faktiskt sätta mig och redigera en video. Klockan är 4:10. Jag kommer hem hit 12:15. Oj, oj, oj. Jag har suttit med den här videon hela båtresan igår. Och nu i typ 3 timmar. Alltså. Taggar upp lite med Wahlgrens värld. Vi drar om en halvtimme. Så att jag borde typ byta om. Got it, suckers. Kikare, vi kommer ju se, mamma. Woohoo! De från klassen vill att jag ska filma hela showen. Men jag känner så här,
kommer du inte filma någonting. Nej, då missar du liksom. Det är som jag säger till dig när du vill att jag ska filma dans. Så ja. Ser inte liksom. Då får man gå två gånger. Får man filma ena gången. Men nej, det ska bli jätteroligt. Och som sagt, jag tror inte att jag kan filma något. Kanske typ såhär när de tackar eller någonting. Men annars hörs vi efteråt. Helt fullsatt. Jaha. Jaha. Alla ni som inte är här. Är ni på väg? Hallå allihopa! Sen så har hon också blivit ganska tjock. Pernilla Wahlgren får födas fram ur Kristina Skolins vagina! Yeah. Okay. När jag ser dig, ser jag mig, ser du dig?
igen. Efter den, alltså bland de bästa showerna jag nog har sett. Visst mamma? Va? Visst var den bra? Super. Super till och med. Alltså jag kunde filma. Som ni såg, jag sa att jag inte skulle filma. Men de sa till och med i showen att man fick filma. Jag ska faktiskt gå och lägga mig nu. Jag har 4 stycken danskurser imorgon. Det tar mycket mer på krafterna än vad man tror. Vi hörs och ses imorgon helt enkelt. God morgon och välkomna till en ny dag. Nu är jag på väg till dansskolan. Klockan är typ så här 11:15. Och mamma står här och väntar. Jag får skjuts väldigt snällt. Mitt andra hem. Jag börjar om 10 minuter. Så att jag ska gå och micka på mig lite och hämta min perm och så. Oj, är det vloggen? Det är vloggen! Ja, då måste man göra sig fin. Vloggen. Är det bra? Ja, det är bra. Jo, det är bra det. Det är bra. Här jobbar man på. Här jobbar man på. Där har vi ett gym. Sen har vi 2 stycken danssalar. En reception. Åh, jag har en perm här. Men jag har ingen bild. Så att det står bara så här, ängla. Det är så taskigt. Så ser man Pelle här så bara, tjena. Ja, det är lite tråkigt. Tjena. Men har vi tagit bild på dig? Nej. Ja, nej. Sen har vi ett, här har vi lite pokaler också. Ja, här inne ska jag vara. Skaka, skaka, hopp, hopp. Slide. Snurra. Slide. Så nu har jag haft första klassen som är disco 6-8 år. Nu har jag hiphop om 20 minuter. Tänk att ni själva på en scen. Och att man äger scenen. Och man vill visa sitt bästa jag. Då går man inte så här. För det här, det är jättetråkigt att se på. Okej? Okay? Så jag vill se mer. 5, 6, 7, lektionen nu då. Så här är till och med min lilla syster. Är det bra? Har du tränat på dansen? Mm, vad bra. Klar för dagen. Haft 4 klasser nu. Och mitt batteri börjar blinka. Jag vet inte ens om jag har min laddare med mig. Men ja, jag är helt slut just nu. Mamma står här och väntar på mig i alla fall. Nu ska jag hem och käka. För jag har typ inte käkat någonting idag. Så jag är helt slut. Tja! Precis duschat. Så skönt. Och nu ska jag äta middag. Mamma har lagat middag här. Kyckling. Vad heter det där? Räfflad potatis. Årets första julmust. Det här är det godaste som finns. Tjena hörni. Jag ska ta det här väldigt snabbt nu. Nu är det söndag och jag ska, eller klockan är typ så här 3. Så att jag ska upp med båten om en timme. Och idag vaknar jag upp med världens halsont. Alltså fy fan, jag känner mig så jävla sjuk. Jag avslutar vloggen nu. För att det enda jag ska göra är att åka båt igen. Tillbaks till Stockholm och sen ska jag typ gå och lägga mig med en gång. För jag brukar komma hem typ vid 9. Och sen så kanske jag är vaken så här en timme och sen så går jag lägga mig. Så, hörni, hoppas ni tyckte om den här helgvloggen. Jag vet att den kanske blev rätt hoppig och lite konstig och sådär. Men ni ville ha en sån här. Och då gav jag er den. Så, varsågod. Puss och kram på er så ses vi i nästa video. Hejdå!